Ska vi titta på film? Ja. Jag har ju lovat att baka kanelbullar. Det sa jag. Du mäter alltså din avföring? Nej, men det finns de som gör det. Ja, är så om dag. En halv meter. Och det ska inte vara noll lukt. Du är pervers. Här ser man ska bajsa exakt så. Du bryter där. Vad är det där? Vad gör vi? Ta ner dem, bara ta ner dem. Nej! Yep. Yep, I am the winner.